Himmel-TV här. Vi ska intervjua lite folk här då på stallet. En fantastisk tillställning. Och den första vi ska intervjua har vi här borta. Det är Tomik Pettersson. Tjena Tom, hur känns det? Jo, men det känns bra. Det är lugnt är det. Ja, är det någon du vill hälsa till? Jag skulle vilja hälsa till Tötts familj, för han är lite för full tyvärr, så att vi skulle behöva någon som tar hand om honom. Ja, Tom vill alltså hälsa till Tutt, sportchefen, och därför att Tutt verkar ha en väldigt blöt kväll. Men det är ju trevligt, för det ska ju alla ha någon gång. Då kan vi väl fortsätta. Här har vi en soffa med två gamla fossiler. Vi ser Gustav Jansson. Man kan tro att han är med i Ryder Cup med den outfiten han besitter nu. Hallå Gustav, är det en bra kväll? Det är jättebra. Gustav säger att det är en jättebra kväll. Du har fått smeknamnet Bubblan. Var kommer det ifrån? Jag har ingen aning. Nej, Gustav verkar vara på det där sprudlande partyhumöret som han var på Kreta 2012, eller inte. Vi går vidare till Erik Moberg, en fantastisk person. Han ser riktigt glad ut. Tjena Erik, hur är läget? Det är bara bra. Hur är det själv, Oskar? Det är väldigt bra här. Vi gör ju Vimmel-TV här då för OFF. Och här har vi några väldigt partysynas här. Är det bra? Ja, mycket bra. Ja. Är det här den bästa låten du har hört? Nej. Inte? Nej. Vilken är den bästa låten? Tom Pettersson, Åtvis år. Va? Tom Pettersson, Åtvis år är den bästa låten. De tycker att Tom Petterssons Åtvis år är den bästa. Vi har Tom här borta. Vill ni vara med och träffa Tom? Ja, det vill vi. Ja, jo, det förstår jag. Nej, men det är kul i alla fall med Tom. Vi går vidare lite. Vi kanske hittar några gamla profiler här framme i baren. Här står jag bredvid en väldigt sann legend inom OFF, och han heter ju Pontus Karlsson, och även kallad Ögat bland oss andra. Hallå Pontus, hur är det? Nej, försvinn. Har du fått den här rollen där nu? Pontus är ju en gammal kompis till mig och en väldigt trevlig sådan. Och Pontus, hur känns det så här? Klockan 11. Ja, det känns jävligt fint att komma tillbaka så här. Ja. Vad tycker du om publiken idag? Publiken är ju alltid ett strålande jobb. Det är den 12:e spelaren, va? Absolut, det är 12:e spelaren, och de får fortsätta jobba på så borta. Jag tycker du ska jobba vidare här. Ja, vi ska röra oss runt lite. Vi går häråt lite, ska vi se vad vi hittar. Står här bredvid ännu en sann OFF-legend, Christian Bergström. Annars då? Ja. Ja, Christian står där med en Ramlösa citron i handen. Och en liten limeskiva i faktiskt. En liten limeskiva i. Och det är lördag. Ja, nej, men han verkar ju återhämtas här efter matchen. Annars? Ja, det är viktigt att fylla på med vätska efter. Visst är det det. Och mat har vi även fyllt på med idag. Vad tycker du om maten idag? Ja, det var något dött, va? Så det var fantastiskt. Jag tror det var skjutet rådjur, va? Ja, påkört. Ja. Påkört rådjur, men det var gott, var det? Absolut. Ja, precis. Och det kvinnliga sällskapet där verkar ha trevligt? Det tror jag. Det är ju viktigt att man håller den på en bra nivå här, så man inte får skit när man kommer hem. Nej, absolut. Det är ju ligga jävligt lågt just här. Och här är vi spanaren, står här i baren. Spanaren står här. Ej. Här har vi en riktig spanare. Annars? Ja, det är bra. Ja. Hur är du står här, och vad dricker du? Singhai. En öl. Och den smakar? God. Mycket bra, mycket bra. Annars så här ikväll, en trevlig kväll? Ja. Mycket stämning. Ja. Härligt, härligt. Som vi ser, alla verkar stormtrivas här, och jag ser ingen anledning till att vi ska intervjua mer folk. I och med att alla stormtrivs, så skulle det vara så att det är någon som inte gör det, ja, då får de helt enkelt åka hem då. Men vi tackar Vimmel-TV, spanarna och jag för idag, och hälsar alla hjärtligt välkomna till nästa år. Tack så mycket, hej!